en Greenpeace-båt nu. Hör du? Det är Jakob Wallenbergs helikopter. Jag ser ingen helikopter. Nej, nej. Den verkar utan att synas. Han äger typ halva börsen. Han är min stora idol. Jakob Wallenberg! Tack så mycket. Ni kan sätta er. Jag vill börja med att säga tack till er som sett till att Sverige gått med i NATO. Det... Lyssna nu! Han pratar om mig. Det är mig. Ulf, det här är ett teamwork i riksdagen som vi givetvis inte är en del av. Bara för att jag äger massa vapenindustri så är det inte jag som bestämmer om vi ska gå med i en lukrativ vapenallians eller inte. Men som ett tecken på min uppskattning har alla politiker här inne nu fått en goodie truck som står och väntar på parkeringen, va? Mm. Med produkter från några företag i Wallenbergssfären. Kan jag få det här pappret bara så? ABB, Aleris, AstraZeneca, Atlas Copco, Electrolux, Ericsson, Grand Hotel Stockholm, Husqvarna, Investor. Och nu. Vilket underbart klipp från SVT. Ja, den går inte att säga så mycket om. Det var det. Men alltså, de fick ju till detaljerna så helt underbart, som den här sången. President dement, alltså det var ju när de sjöng om Biden till exempel. Ja, nu visade vi ju bara ett litet klipp här i början och det är ju från... Nej, men när det visar på att våra politiker är inte det de är. Det är bara höger och vänster vinge på en fågel som, ja, alla styrs av samma person. Mm. Eller samma entitet. Och det här också att han hade lite goodiebags till dem. Lite mutor. Ja, med bland annat produkter från AstraZeneca. Ja. Vem vill ha det i sin goodiebag? Vad betyder AstraZeneca? Jag vet att du har berättat det någon gång. På latin. To kill the stars. Eller weapon to kill. Mm. Det säger ju lite bara det. Faktiskt. Och det är ju så mycket liksom med pandemin som har uppdagats kring hela den här läkemedelsindustrin och vad det är, och att våra läkare jobbar för dem och inte för folket. Det är ju det är ju handeln som matar dem som är viktig. Jag tror inte att människor har någonsin gått på så mycket medicin, alltså den svenska befolkningen, någonsin har gått på så mycket medicin som de gör idag. Och så har det normaliserats. Mm. Jag har en bekant som är 10 år yngre än mig och som går både på hjärtmedicin och blodtrycksmedicin. Och som inte ens ifrågasätter, alltså det är inget konstigt. Nej. I min värld är det jättekonstigt. Det är inte normalt. Nej, det är ju inte det är inte det som är det normala eller naturliga. Såklart inte. Utan det är ju ett samhälle eller ett system som har sett till att vi blir sjuka. Så att vi måste ta de här medicinerna. Men jag tror ju inte att vi måste ta dem och att det är det som gör oss friska. Det bara dämpar symptom och det gör att du i nästa tur behöver ta ännu mer mediciner. Det är en business. Mm, helt och hållet. Och nu har det ju visat sig att hjärtmedicin då, flera tusen i Sverige som går på hjärtmedicin och betablockerare, att det inte ens fungerar. Det som har fungerat är väl biverkningarna då, tänker jag. Mm. Mm. Och experiment har man ju gjort på människor sedan långt tillbaka. Det slutade inte under andra världskriget. Och det har vi pratat om innan. Det har bara fortsatt i en annan form. Ja, och det här är viktigt att förstå. Industrin med forskning av... Alltså hela industrin med organhandel, forskning på aborterade foster.
Och då ska vi säga att det är ju inte döda aborterade foster som man forskar på, utan det är ju viktigt att de lever. Och det lämnades ju in en motion till riksdagen, var det 87 kanske till och med, där man ville sätta stopp för det här, men det blev ju avslag på det. Jag kan läsa den Och här. det här vet ju inte mammor om som gör abort, att fostren, alltså vad man gör med fostren. Jag tror inte att någon tänker på det. Du är ju dels kanske väldigt mycket i din process som kvinna när du behöver göra en abort. Så man tänker nog inte ens ett steg till med vad som händer med det. Nej, och det vi vet med högt uppsatta, vad de har sysslat med barnhandel i olika former. Att det är ju... Jag är inte emot abort. Jag är emot hela den här handeln som är runt barnfoster, stamceller. Men det måste, om man ska göra abort, så måste det finnas väldigt tydliga ramar och regler. Det får inte ha gått för lång tid. Och veta vad händer med det här fostret. Och nu är det ju snarare så att det har ju propagerats för abort, och vi tror att det är kvinnors rättigheter och så. Det är inte det det handlar om. Det handlar om att man vill ha de här fostren och kunna forska på, eller kanske att man vill ha ut dem levande för att sen kunna använda dem till barnhandel. Det är en enorm business. Det är så mycket pengar. Man kan använda ett barn 20 till 30 gånger per dag. How does a tissue procurement occur in one of these situations when the entire fetus is intact in the lab? We do dissection. And just to be clear, you do dissection to obtain the tissues that are on the list for the day? We do dissection to get the tissues that the researchers have requested, yeah. They are. I mean, they have a heartbeat, don't they, at the point they would fall out? Objection. This witness isn't in the room when that happens. This witness is not a doctor. This witness is not here to testify about the medical or biological conditions of the fetus when it's eliminated from the mother. And by not alive, do you mean that they were not moving? Correct. And do you mean that they did not have a heartbeat? It would depend. Okay. And when you say it would depend, what do you mean? I can see hearts that are not in an intact POC that are beating independently. Vi måste förstå detta. Det är ju likadant med Planned Parenthood och Margaret Sanger. Hon startade ju The Negro Project, och det handlar ju om att de svarta då skulle göra abort. Vi kan väl se ett litet klipp här med Peter Nygård, som kallas för Kanadas Epstein, bland annat. Jag tycker klippet säger en hel del faktiskt, vad allt det här är, att man vill att kvinnor ska göra abort. Det är en bra business. Stem cell technology that Peter and I are investing in is called SCMT, which takes the egg of a young, perfect woman specimen, takes the egg and takes out the nucleus and puts our DNA in the nucleus. It just go and take it out. It's painful, right? Huh? The painful Jesus. Yeah, and this is part of this genetic greatness that we don't see in any other race on the planet. These curvy, sexy black women from Africa. Negroes have a kind of a monopoly on this genetic perfection, and we want some of that. So, girls,
For $100, we will pay you for your egg. $100? So how much do you want for it? Let's bid. No, I bid $500 for you. I'm prepared to outbid him. Whoever I bid, he's going to outbid me. I bought a book. $60,000 with eggs. Yeah. If you have abortion, that's very valuable. Umbilical cord, you know, and a placenta. Your period blood is filled with stem cells. You regard it as waste, and it actually should be. It should be captured. It's recycled. Mm-hmm. And it shouldn't go to waste. It's life for somebody, you know? And it's life for mankind. They're the best eggs are 60 to 80 years old. Those are the best eggs. As you get older, your eggs get to be different. Thank you. You may not be our No, that's fine. I'm out of my business anyway. Cloning yourself with the idea of making yourself immortal, I think, is science fiction. And I think it's unethical. They've already tested this practice in mice, and mouse was fat, and mouse got six back, and it was jumping all over women. It's not a good time to look at the abortion line. It'll show how melanin's worth more than gold. Me and you being black, we're worth more than gold, about a pound. Melanin's worth more than gold, about a pound. So it leaves you to think, why would they put Planned Parenthood in our hoods? Because, you know, organs with melanin in it, it's worth more than any organ of a non-melanated human. It's not a conspiracy, I'm just stating fact, but we do know that more babies, black babies, are aborted in New York every year than born. So I'm sure it's pretty profitable. Och sen har vi ju här då samma Peter Nygård. Han står på en bild med Bush. Det här är samma klet. Det är... Ja. Mm, det är en industri. Ja. Det är en industri och det är väl en av de största industrierna. Mm. Vi vet ju också att aborterade foster... Dels har man ju sett att de redan, när de är väldigt, väldigt unga fostren, så har de både känsel, alltså man har ju sett klipp när de petar på ett litet foster med en vass nål, att hela fostret reagerar väldigt starkt. Och det används ju i läkemedel. Det används i vacciner och det används till och med som tillsatser i en hel del mat. Mm. Svenskt aborterat foster utnyttjas i forskning. Celler tagna från lungan på ett svenskt aborterat foster ligger till grund för flera av de vanligaste vaccinerna. Kristna ledare uppmanar till att nyttja vaccinet i brist på etiska alternativ. Celler tagna från lungan från ett svenskt aborterat foster lade grunden för dagens vaccin mot röda hund och används fortfarande i forskning. Även vaccin som ges mot vattkoppor, hepatit och bältros har utvecklats ur celler från ett aborterat foster. Mm. Och det är ju till och med så, man tänker typ sköldpaddeägg är ju mer värdefulla. Man får ju böter om man skulle förstöra ett sköldpaddeägg. Men här är man, kopsar man för då att eller trycker på att det är så bra att göra abort och gärna så långt in i graviditeten som möjligt. Mm. Och även navelsträngsblodet är ju väldigt eftertraktat. Det är så mycket näring i det och stamceller också som de använder för navelsträngsblodet. Moderkakan. Mm. Och man vill ju klippa navelsträngen så fort som möjligt så att näringen ska ligga kvar där och inte gå till barnet. Det är ju faktiskt så att barnet förlorar en tredjedel av det blodet som den skulle haft egentligen. Så när man gör det här och klipper så fort så har de ju en enorm blodbrist, de här små barnen. Mm. Mm. Det är också en industri. Ja, det är det.
Jag vet ju barnmorskor som har slutat jobba senaste tiden, för de klarar inte av, när man väl har sett igenom detta och ser vad som pågår, så klarar man inte av att vara i det. Nej. Ska jag läsa den här motionen som lämnades in till Sveriges riksdag? Som, oj vad det plingar här. Det var ju dumt. Som fick avslag, och detta var ju 87. I en ansökan till forskningsetiska kommittén på Karolinska institutet har forskare också ansökt om att få använda en tång istället för vakuumsug vid abort, för att på så vis få ut fostren levande, för att därefter kunna göra experiment på levande foster. 20 november 1987. Ja. Och BBC har ju gått ut med Ukraina som ett land där det har varit mycket barnhandel, människohandel. Det har varit en stor kärna i den här verksamheten. Som media då kanske lite har glömt bort att nämna här i Sverige. Tycker inte mig har sett det i våran media, vad Ukraina har varit för land med alla biolabb. Och man har ju bakat in det här, hela den här industrin, så snyggt, för kvinnors rättigheter. Tryckt på det för att få oss att tro att de gör någonting gott. Det är hela tiden så, det är den bakvända. Och det ser vi ju nu när män tävlar i kvinnosporter. Hur bra blev det för kvinnorna? Det är ju så förnedrande, så att, vad händer där? Det är ju att totalt ta bort våra rättigheter, skulle jag säga. Men det måste väl dras till sin spets för att folk ska se vad den här agendan har gått ut på och vad, ja, man måste väl dra det. Kanske lite längre för att folk verkligen ska förstå det här som den djupa staten har sysslat med. Aska genom söndring. Jag blev vän med en somalisk familj för ganska många år sedan. Och mamman i den här familjen är i min ålder. Och hon har varit väldigt sjuk sedan hon kom till Sverige. Och då har jag varit med henne på sjukhuset flera gånger för hon har velat söka hjälp då. Hon får ju ingen hjälp här, men då visade det sig att för att de skulle få fly till Sverige så tog de mammans ena njure. Hon var helt frisk innan och allting. Och hon... Var det UNHCR eller vilka var det som tog? Jag tror det var UNHCR, ja, den organisationen som hjälpte dem till Sverige. Så de tog ju njuren från en helt frisk människa, och då fick hon komma till Sverige. Och nu är hon jättesjuk på grund av då att hon bara har en njure. Och då kan man ju undra, hur vanligt är det här? Har man gjort så här med de här människorna som har kommit hit? Jag vet inte. Nu är ju det här enda exemplet jag har på det, men det hade varit väldigt intressant att veta om det är fler som har blivit utsatta för detta övergreppet. Hon fick inga pengar för det. Nej. Ja, nej. Det här är big business. Ja, och återigen, alltså förstå att det här är skapat så för att det är så här de vill ha det. Tittar vi på SIS-hem och HVB-hem igen, vi har ett klipp. Vi ska visa här från Striptease som sändes 1999. När hon berättar hur fruktansvärt, ja, vi har ju, det är en pojke med i programmet som berättar hur han blev behandlad på det här. Så att det är ju så här, hade man velat att det skulle bli bra för de här barnen, då hade man ju gjort någonting åt det. Men nu skriver ju till och med tidningarna om att våldet på barn på SIS-hem är rekordhögt, och det vet vi att det är. De behandlas fruktansvärt illa när de faktiskt hade behövt hjälp som allra mest. Så att
Det är så här det är skapat. Det ska vara så här. Annars hade det inte varit så. För så svårt är det inte att rätta till någonting som inte fungerar. Nej. Och det var ju också, man har ju inte haft någon statistik hur många av barnen som har varit på HVB och SISM och så kommer ut och får ett drägligt liv efter. Många blir ju kriminella eller hamnar i helt fel händer. Och det har ju, den kontakten har ju skapats redan på de här hemmen. Det är ju där kontakterna finns. Mm. Så det är som du säger, det är ju, det ska vara, det ser ut så för att det ska se ut så. Mm. Och vi föräldrar, det är vi som måste ställa oss upp och se det här, vad det här är. Och då kanske det inte bara är föräldrar, nu vet inte jag hur du menade med det, men föräldrar till de här barnen kanske inte har väl fungerande föräldrar, och de blir kanske inte väl fungerande föräldrar själva, utan det är egentligen oss alla som medmänniskor. Mm. Ja, såklart. Men jag förstår vad du menar. Jag tänker med hela skolan och allt. Ja. Mm. Sen är det ett problem, tycker jag, eftersom vi lever i ett samhälle som är så skapat utifrån att vi ska ha det här stresspåslaget, och det ska vara så fullt upp så att man orkar ju oftast inte riktigt finnas där för andra heller. Och det är ju också så noga uträknat. Vi orkar ju inte. Människor orkar bara med att sig själva. Ja. Ska vi titta på det här från striptease? Paragraf 12-hem, HVB-hem, familjehem och andra behandlingsinstitutioner, så har vi inte någon omfattande utvärdering, tyvärr. You're standing and waiting. You're standing and waiting. Johanni ska snart fylla 19. Trots mer än 10 omplaceringar på olika hem och avdelningar under de 3 senaste åren har hans livsmönster inte förändrats radikalt. Istället präglas han än mer av bitterhet och hämndlystnad. Förvaring vill jag kalla det hellre. Det är ingen vård. Det är ingen vård alls. Under mina 3 år på så här har jag inte fått någon vård. Utan det är förvaring liksom. Vi ungdomar, vi sitter gemensamt i rökrummet, spelar gitarr, lyssnar på musik. Vi bildar vår eget, förstår du? Vi försöker ställa upp för varandra, ungdomarna. Det finns ingen annan som ställer upp för dig där. Det är bara man måste klara sig själv nu. Sen finns det ju länder som jobbar tvärt emot, som Sverige. Vi vill ju att människor då ska göra abort. Det är ju så lite man jobbar här. Men i Sydkorea så har man ett byggbolag där som ger sina anställda 800 000 för varje barn som de föder. Så de uppmuntrar människor att skaffa barn. Fantastiskt, vilket stöd. Ja, det är fantastiskt. Ja. Mm. Här. Men, ja. Nej, vad skulle du säga? Nej, men någonting händer ju här också faktiskt nu när man ska testa att minska ner på arbetstiden och se, och ändå få samma lön och se om det händer någonting där. Jag tror ju, om jag bara kan relatera till mig själv, att jag blir mer effektiv om det inte blir för mycket, utan att jag får, ja, det är nu. Och sen så, ja, inte för långa dagar, för mycket. Man får aldrig tid att återhämta sig. Då blir man ju inte så effektiv. Det finns ju studier på det, så det är ju ingen rocket science. Det är nog många som sitter på sina jobb och faktiskt inte gör så mycket med den tiden, utan man nästan lite sitter av tiden för att man inte, hjärnan klarar ju inte den pressen hela tiden, 8 timmar om dagen. Nej, 5 dagar i veckan. Jag tror alla skulle må bra av att få
Såklart, det är ju inte meningen att vi ska vara så fullmatade så att man inte orkar med livet Nej, egentligen. varför ska... Nej, men precis. Och det är också tanken, får vi förstå här, med att man vill... Det var också det här man drog, den här kvinnors rättighet, att de ska också få jobba. Ja, fast då måste vi förstå att de ville ha två stycken i hushållet som betalade skatt. Man ville också omhänderta barnen tidigt så att man kunde indoktrinera dem i tid. Så det här är... Det är också en underliggande plan som vi inte har sett, utan man har tryckt på kvinnors rättigheter. Och det är inte så att jag tycker att ja, det är mannen som måste jobba och kvinnan som måste vara hemma. Alltså det kan man ju komma överens om i familjen själv, hur man vill dela upp det. Kanske 50-50. Men det här att båda ska jobba heltid för att man ens ska ha råd att bo i ett hus. Så var det ju inte förr i tiden. Har vi Så inte det är bara en också liten inspelning där när de pratar om det, Mott Bombadil och Marcus? Jo, vi kan spela upp det från ett space. Så är det de här länderna som får exemplifiera. Kolla där efter Nixonchocken 71. Kolla den gröna trappan på Sverige, på Frankrike, och den röda trappan på Sverige. Så ser ni hur jävla uppenbart det är. Och i detta ligger ju inbakat att då måste man ju kunna beskatta även, alltså bägge två i kärnfamiljen. Och sen slår man sönder kärnfamiljen i småbitar. Idag är Sverige världsledande på singelhushåll. Det vill säga det är att det är så många som är så indoktrinerade så de klarar inte av att hantera ett vettigt liv överhuvudtaget. Världens ensammaste befolkning helt enkelt. Ja. Och av olika anledningar då, så att säga, i det här fallet då. Och det här har vi ju råkat ut för allihopa. Tror du att Postnords VD jobbar 8 timmar om dagen, 5 dagar i veckan? Alltså, gör hon det så är ju frågan om vad det är hon jobbar för att de har ju en stor kris och måste göra nedskärningar i verksamheten samtidigt som hon själv höjer sin lön med 20%. Så nu har hon bara 899 000 i månaden. Man kan ju tro att de här posterna eller människorna som jobbar på de här posterna har ju uppgift att förstöra bolagen. Det Ja. verkar ju inte bättre. Nej. I och med att det ser man ju också på Vattenfall, hennes lön är ju över 1 miljon tror jag i månaden. Samtidigt som vi 1,3. ska betala elräkningar så vi går på knäna. Ja, det är ett sånt hån. Det är ett hån. Men det är också väldigt stor optik. Det visar på vad det är. Och just med elen, det är ju vårt nervsystem. Vi behöver ju det. Så vi är ju så beroende av det. Så ligger det i privata aktörers händer. Så kan det inte vara. Det Nej, det är... Men jag tänker med Postnord också. Brevduvorna är ju snabbare än dem. Så att... Ja, de behöver det 5 dagar på sig, va, att kunna leverera. Ja, men de visste inte om de skulle klara det. Nej. Och Ja. man vet ju med Postnord, det är ju inte bara som man skämtar om, alltså det är ju katastrof. Det är katastrof. Jag skulle skicka bilder till Hawaii, alltså sådana här professionella kort. Och efter 3 månader fick jag tillbaka paketet helt sönderrivet, alltså korten var i 1000 bitar. Och så fick jag ersättning, portot. Ja, Fick det jag var också. stort att du fick ersättning. Senaste Ja. gången jag använde Postnord, jag bytte sen till DHL alltid när jag skickar ut produkter. Men då, innan jag bytte till DHL så var mitt senaste paket, då skickade jag hampafröolja till en man som undrade när kommer paketet, när kommer paketet. Det var nog 2 veckor senare så kom kartongen tom. Och så stod det kontakta Postnord då att vi beklagar att det har gått sönder. Och så var det jag som avsändare som var tvungen att kontakta dem. Men det var liksom bara, nej,
Sorry, men och vi kan inte, jag fick inte ens ersättning för den här kartongen med Postnord. Den är ju inte billig den heller. Nej. Men den fick inte jag ersättning för, varken den eller oljan. Ja, nej, så det gör väl ingenting om det är någon annan som tar över det. Nej. Sverige är ju först på många saker. Alltså vi tänker, första riksbanken startades i Sverige. Det här zonnummer var vi först i världen med. Och det kom efter andra världskriget också. Det säger ju lite. Det skulle väl in där. Vi är kontrollerade. Ja. Jag undrar hur de gör. För visst är det väl så att näst sista siffran, om det är en jämn siffra man har, så betyder det att man är kvinna och 13 pojke. Om det är en udda siffra. Jo, jag tror att det är så. Men hur gör man då nu när det finns 72 olika kön? Ja. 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 Den är ju intressant. Och sen också, om man bara behöver göra en operation, hur kan det då vara 72 olika kön? Får man en sån här folder och sitta och bläddra i och välja? Men jag har ju aldrig hört att någon har gjort... Man hör ju bara att de gör den ena eller den andra operationen, inte... Ja, då är det väl bara två kön, tycker jag. Eller? Rimligtvis, men de som tror på att det finns 72 kön tror ju på det stenhårt. Men det hade varit spännande nästan att se hur alla de olika bytena skulle kunna se ut. Hur kreativ kan man bli? Med kniven. Det är så... Människor kan svara på hur många kön det finns, då har det gått rätt långt, tycker jag. Ja. Det. Och inte riktigt våga svara, för då kan man ju kränka någon. Ja. Då har vi blivit riktigt hjärntvättade. Hur många kön är det? I'm gonna have to go no comment there. Yeah. No comment? I'm at a pretty diverse school. Wait, so you're afraid to say what you really think because your school is gonna revoke your scholarship if you say what you really believe? Jesse, how many genders are there? I don't know. Oh my gosh, I feel like I'm gonna say something wrong. How many genders are there? Genders. How many genders are there? How many genders are there? Like I'm being tricked. Subject down there. How many genders are there? How many genders? She's asking, Nah, we're gonna look bad. No comment. He's 17. My scholarship looks too good. Let him go to school. You believe in God? Yes, I do. What religion are you? Christian. What does the Bible say about the genders? How many are there? No comment. You the Bible? Yes, sir. I've read the Bible. I know what he says. No comment. You're gonna let the Bible beat your college? No comment. This is bullshit. New York is ruined. Oh. Oh, dude. Du, vad är det för värld vi lever i? Men idag är det ju faktiskt 8 april och solförmörkelse. Ja, en speciell dag. Ja, väldigt speciell. Många som astrologer och annat som pratar om det här, att det är ett väldigt skifte idag. Vi kommer väl inte se någonting av solförmörkelse? Nej. Det kommer vi inte, men vi kanske känner av det. Eller det är ju mycket som händer i energierna. Och många säger ju att det är ju slutet på någonting här nu och så början på något nytt. Det kanske är många slut och många nya, mycket nytt som börjar framöver. Vi fick ju ett sånt jättefint mail från en kvinna som heter Anja. Jag läser upp en liten del av det som hon har skrivit. Hon förklarar också lite mer astrologiskt i början hur hon ser på det här skiftet och den här dagen. Men så här skriver hon. Det är viktigt att vi går ifrån rädslor och håller oss i hjärtats energi. Våra tankar är oerhört kraftfulla och blir det ännu mer efter måndag. Idag då alltså. Den 8 april är ett datum som vi ska fira. Kanske man på något milt sätt, som ni är världsbäst på, skriver hon, men kan inspirera människor till att manifestera gemenskap och frihet. Och
på det personliga planet manifestera sin egen hjärtas väg. Det som var och en vill skapa, leva, göra öppnas nu möjlighet för. Dagen är en portalöppning och vi människor har nu ännu mer kraft att skapa vår värld. Det är synd om evil elite lyckas skrämma människor till rädda tankar. Det är viktigt att stanna i hjärtats energi. Mm. Vad fint. Jättefint. Och det är viktigt att ha koll på sina tankar. Jag vet ju inte hur andra människor, jag kan ju uppleva att ju mer vi ser igenom, kan ju inte säga att jag har massa rädda tankar. Sen förstår jag att människor har det i allt detta bruset, men det är viktigt att, precis som hon skriver, att stanna i hjärtats energi. Mm. Och se saker lite från ett högre perspektiv, att nästan lite observera vad som händer. Jag ser det lite som att saker och ting spelas ut nu bara. Och vi är mitt i det här. Vi kan välja att vara i allt som händer, eller vara lite mer åskådare, gå upp på fyren om man tänker livet som en fyr. Står du längst ner i fyren så ser du bara smutset på gatan och det kanske är hus som skymmer och sådär. Men kommer du upp lite och ser från ett annat perspektiv, så man kan ju tycka att våra program är, ni är så negativa och så. Men vi exponerar det som spelas ut nu. Det har alltid legat under ytan och bubblat. Alla har säkert känt att det är något som inte stämmer. Vad är detta? Och det är många som mår dåligt och så. Och det vi försöker belysa är ju det som har varit, sanningen. Jag ser det som att vi har det bästa framför oss nu. Så jag är inte heller rädd, inte alls. Jag bara hoppas att människor ska må så bra som möjligt i den här förändringen som vi har framför oss. Förbättringen skulle jag väl säga. Och apropå vackra ting, vi har ju pratat lite om hur konst och så, till exempel på sjukhus och olika andra ställen som kanske inte är så himla läkande. Och då hade vi en tittare som skickade en bok som hon har gjort. The World här. Of Colors. The World of Colors. Precis. En jättefin bok, och det är som en, bara att hålla i den känns jättebra. Det är Ann-Charlotte Rosenberg Bosten som har skrivit den. The Word of Colors. En otroligt vacker bok, och det finns, man känner ju när man får någonting att här ligger det så mycket kärlek och tanke bakom. Så den kan jag varmt rekommendera. Vad fint. Den ser jättevacker ut. Ja, den är lite magisk. Ja, vi har det bästa framför oss, det tror jag med. Vi ska visa ett litet klipp här på två små barn som konverserar kring varför de kom till jorden. So tell me, out of everything you've ever done, what's the craziest experience you've ever had? That's easy. Earth. Earth? You went to Earth? I did. No way. You were a human? I was. Wow. Are the stories about Earth true? Were they really trapped on Earth? Some were. I know because I was one of the volunteers. Wait a second. You volunteered to go to Earth? I did. I had to. I had family trapped on Earth. But how could you get trapped on Earth? You had to be there to understand. On Earth, you wouldn't remember anything. What do you mean you wouldn't remember anything? I mean, you would have no memory of anything. You wouldn't even remember existing before Earth. What? How is that possible? It was designed that way. It was brilliant. To dive as deeply as possible into such ignorance, such darkness, and still find your way back to remembering who you were, that took true mastery. Wow.
I still can't believe you went to Earth. Tell me more. Well, Earth had its own set of laws that everyone agreed to experience. Like gravity, what goes up must come down. Like linear time, day is followed by night. Time? What's time? You know how when we think of something, it manifests instantly? Well, on Earth, there was a delay. The delay is what made Earth so difficult. Interesting. Time. So tell me more. Before going to Earth, you would choose your family, whether you wanted to be male or female, what race you wanted to be, the location on the planet, things like that. Oh, so you could choose your own character. Exactly. You would enter the Earth as a baby and be completely dependent on others to teach you the rules. But since nobody could remember the rules, they made up their own rules, based on fear and giving your power away to others. That doesn't sound like much fun. It wasn't for everyone. What'd you do while portions of you were on Earth? I watched them. It was pretty funny. What was so funny? Here were these magnificent beings, playing the most unique and cutting-edge experience in the universe. And they were clueless. I tried to guide them as much as possible. Wait a second, you could communicate with them? Yes, but they couldn't hear me. I would show them synchronicities, or send them impulses to help guide them, but they couldn't see the signs. Why not? They didn't trust themselves. So is that why they sent out a call for help? Exactly. Is that when you went? No, I didn't go until later. First volunteers, they had it the worst. What do you mean, had it the worst? Well, they killed them. What? They killed the volunteers. They killed them? Those on Earth couldn't understand what the volunteers were telling them. The idea that they were equal to the volunteers scared them. What were they telling them? Common sense stuff like, all the answers you seek are inside you. Everything I can do, you can do and more. So they killed them? And then they twisted the volunteers' message and created even more fear. What do you mean, more fear? Like the message, God is inside you, was turned into, you are separate from God. The message, all the answers you seek are inside you, was twisted into, you can't trust yourself. And they believed it? It was out of control. How could they believe that? You had to be there to understand. Did you know they actually believed that they were the only intelligent life in the universe? Now that's funny. Pretty crazy, I know. So then what happened? The designers knew Earth was going to enter a section of the galaxy the humans had never experienced before. A section filled with a frequency that might be able to reconnect the humans' DNA. What was wrong with their DNA? It didn't work anymore. The thing is, their DNA was how they connected with their higher self. So that's why your incarnations couldn't hear you. Exactly. But there was a catch with the new plan. Only those incarnated on Earth could tune in to these new frequencies. Oh, so they needed more volunteers. Yes, but this time they were taking no chances. To pull this off, they needed millions in the physical form, wired and ready to attune to these frequencies. Are these the 21st century humans that all the stories are about? Yep. We volunteered from every corner of the universe to help the humans wake up. What did the volunteers have to do once they got there? We had to wake ourselves up, attune to these frequencies, and spread them to the rest of the planet. That sounds impossible. Most of those watching the Earth experiment didn't think we could pull it off. So, what happened when you got to Earth? Once on Earth, we were taught the same fear-based beliefs that had been handed down for eons. We lived just like everyone else, totally clueless to who we were and what was getting ready to happen. But as soon as the Earth entered this cloud of frequencies, we started to question everything. And one by one, we started to wake up. So the plan was working. It was. The more we trusted ourselves, the quicker we reconnected. And the faster we started to remember what was happening. And since we were spread out evenly all around the planet's frequency began to rise quickly. What happened when the planet's frequency began to rise? The humans' experience of time began speeding up. They started manifesting their beliefs faster and faster.
Those consumed with fear created even more fear, and eventually Earth just spun out of control. What do you mean, spun out of control? These low-frequency beliefs that had controlled the human experience for eons could no longer exist, so they began to self-destruct, and the world fell into a complete chaos. That sounds terrifying. It was for those living in fear, but for us volunteers, we all knew it was the end of the old energy and the beginning of the new. So then what happened? A tipping point was reached in our awakening, and we created a new Earth. A new Earth? What happened to the old Earth? It continued on, allowing those who could not let go of their fears to play out their lessons. But for us, we created a new Earth that matched our higher frequency. And as easy as that, all the fear-based beliefs simply fell away. In an instant, we remembered who we were. We knew we were all connected, and we stopped hurting each other. We started respecting each other, started loving each other. We took back our power to create, and we created a new Earth without fear. Wow, so the legends are true. What an incredible experience that must have been. Nice work. Thanks. Det är ett vackert samtal, tycker jag, som säger lite om vad vi är, vad vi befinner oss i den här tidsresan som vi är på. Vi har ju ett fantastiskt intro, om vi får säga det själva. Och det är inte vi själva som har gjort den, utan det är Mr. Snakemore som har gjort den. Och vi nämnde det första gången vi hade vårt intro på liven vi hade. Men då funkade ju inte ljudet, så jag kände inte att han fick cred för det riktigt då. Men innerligt tack. Det känns som oss. Det gör det. Absolut. Mm. Och har ni inte tittat på Mr. Snakemores klipp som ligger på YouTube, så är de väldigt, väldigt informativa och bra. Följ gärna hans kanal. Ganska korta klipp, men väldigt informativa. Mm. Och kanalen heter Kompassen på YouTube, men Mr. Snakemore på X. Mm. Och snart ska vi ju ses, många. Vi ska ju träffa några av er här på andra sidan. Det ska bli så kul. Det är den 27 och 28 april, en helg. Och jag tycker det är så bra, för att sen efter det så kommer det väl någon röd dag, så man är ju ledig någon dag extra efter det också. Det är väl 1 maj. Ja. Valborg. Men vilket gäng vi har av de som har varit med i våra program, som också kommer vara med, som ni kommer få träffa, ni som kommer på den här träffen. Mm. Ja, det är ju Jessica, prästen som avkragade sig. Vi har Frida, begravningsentreprenören. Josefin som pratar om skolan och som har det här Instagram-kontot som heter Befria barnen. Mm. Vi har Åsa som vi pratade om pyramiden om, bland annat. Hon är naturguide, väldigt kunnig inom det. Och så har vi ju... Ja, fortsätt du. Marcus och Mats. Historie... Ja, de som kan allt om historia, känns det som. Man kan fråga dem om åtal, namn. Så är det som ett öppet lexikon. Mm. Och så Magnus Bergman som kommer och spelar. Mm. Mm. Och sen har Jessica sagt att hon kanske kommer köra en liten grej också för de som vill vara med på det. Allt är frivilligt. Vi är där för att umgås och nätverka och samverka och träffas. Mm. Samtala. Mm. Sen kommer det vara andra folkbildare som ni kanske också känner igen från sociala medier. Ibland blir det ju så här på våra retreats och så att oj, folk känner igen varandra från, då kanske de till och med är Facebookvänner eller följer varandra. Så att... Mm. Ja, det är häftigt. Ja. Mm. Så känner du att du vill noppa någon av de sista platserna, så kommer vi lägga information här i länken. Som en länk. Mm. Ja, kanske att vi kan inspirera dig till att
sätta dig en liten stund nu. Vi kommer spela en låt här på slutet. Och precis göra den här påminnelsen som Anja skrev, att visualisera att du står i din egen kraft, att du står i ditt hjärta och bara känn in dig själv, gå inåt och känn den kraften som du är. Och kanske därifrån också att du kan connecta och känna kraften med alla andra kraftfulla människor här som är här på jorden samtidigt i den här tiden. Och du är inte ensam. Nej, det är dags att börja göra det nu och inte lyssna på alla andra tycker du ska göra eller ha åsikter om både det ena och det andra, utan vem är jag, vad är jag i allt det här? Vad vill jag, vad är jag på väg? Vad behöver jag? Och vi har pratat om det innan, men jag bara påminner om det här andetaget som vi har som den bästa medicinen. Om ett djupt andetag kan få oss att lugna ner hela nervsystemet, så kan också ett ytligt andetag göra motsatsen. Stressa oss. Gör att vi hamnar i rädsla. Obalans. Så använd ditt andetag. Det är helt gratis och du har det med dig överallt. Ha en fortsatt fantastisk dag den 8 april. Och så ser vi fram emot det här skiftet som sägs vara, och den nya fantastiska World of Colors kanske som vi möter nu framåt. Ja, just det. Ha det gott allihopa och tack för att ni finns. Hej då! Hej då! Dreaming, well, of an aspect bright and fair, and my sleeping, it was broken, but my dream, it lingered near, in the farm of shining valleys, where the pure air rarefied, and my senses, a newly opened, I will waken into the cry. Upon the meek, the grace is showered. It's decreed, the people rule. Sing.